Vad har du fått? Nu ska jag stänga det. Ska jag öppna paketet? Titta! Titta! Vad är det? Titta vad du har fått av fan. Det är en docka. Vilken fin docka du har fått. En liten bebis. Ännu mindre än vad du är. Går det? Det är Livia, skulle man. Nej, den här presenten är till Livia. Titta. En liten docka. Jag har mössa på sig. Vilken cool mössa. Tre ull. Ska det gärna till Livia? Det är Livias docka. Där har vi det. Varsågod.